klockan 22. Den här måndagskvällen i denna kanal som heter TV2 går nu vidare med Norra magasinet som i och med detta program tackar för sig efter 5 år. God afton och välkomna till en kavalkad av uppmärksammade reportage i Norra magasinet. Vi har frågat oss vad hände sen, efter vi har gjort våra reportage.